Ja, vad är det för kar? Hej! Tjenare, Hanna! Tjenare, kom in! Lilla Ines! Ja, blir du glad? Ska du skälla lite då? Mormor! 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 Nej, okay. Ska vi skapa lite trisslotter? Försökte du liksom raska på här nu när jag tränar min hund? För att du var ointresserad? Mormor! När våren kommer, då vill jag odla. Ja, men jag är nog fan lite ärst hela tiden alltså. Nu ska jag visa en jättebra teknik så att det går fort. Du får skrapa 6 lotter. Där blir det vinst på, tror jag. Livet. Jag ska inte du skrapa någonting nu? Nej, du skrapar. Jag har ju så ont. Var får du ont då? Alltså, lite så överarmen typ. Hur går det? Du får... Dåligt, jättedåligt. Det går skitdåligt. 30. Nej, jag har inte vunnit det. Jag bara läser vad som står. 30 står det 2 gånger. 150. Nej. Men jag vill skrapa tills jag vinner. Nej, du får skrapa 6 lotter. Men vem har gjort de här reglerna? Jag. Glad när man ser små valörer, för då vet man att man har en chans. Nej. Nej. 5 raka torsk. Nej, men jag känner inget. Hon är ändå en liten glädje i livet. Okej, Hanna, sista lotten. Men om jag inte vinner på den här så vill jag skrapa en till. Får det? Ja. Bara för att du är så snäll. Ja, jag gör det. Nej. Okej, nu då, sista. 60, 90, 30, 10 000, 1 000. Nej. Ja, nej, jag vann ingenting. Ska jag sammanfatta det här på något... Nej, jag vann ingenting.